All right, innan videon börjar så lite snabb backstory vad som ska hända. Jag spårade väldigt norr på mappen och jag har sprungit cirka i 2 timmar hela vägen ner till Cherno, en av de största städerna i hela spelet. Väl innan Cherno så hittar jag en buske, tar fram mina kikar och så börjar jag titta runt i Cherno. Om jag kan se några campers på några hustak, om jag kan se några aggressiva spelare, några campers, någonting. Jag spårar runt helt enkelt. Och helt plötsligt hör jag lite steps och jag tittar bak och där står en spelare. Och vad som händer ska ni få se nu. Nu kör vi. Fine, what is your hand? It's binoculars. It's okay. I'm friendly. Same here. Oh, nice. Han är också friendly. Eller han säger det i alla fall. Do you have food? So, I guess you just been to the airfield? No, actually I haven't. I skipped it. You skipped it? It's the best loot, man. Yeah, I know, but I'm not interested in military loot anyway. And you did? Oh well. You can join me if you want to, but yeah, I'm going now. Oh. I can help you loot it if you want. Do you need food? Här tänkte jag, det är lika bra att vara snäll, för en gång skulle jag nästan aldrig friendly, så visst, jag kan väl hjälpa honom då. Sure. Hey, what weapon is it? Is it Mosin or SKS? No, it's SKS. Oh, same here. Do you have ammo for it? Well, wanna go? Do you have ammo? Do you have ammo to your gun? I have a little, but only 10 ammo, yeah. Okay, I can give you 5 if you want. Sure, I would love to. Sen ger jag honom lite ammo till hans SKS. Även fast jag har samma vapen och samma ammo så delar jag med mig lite av min ammo. Alright. Something to defend myself. Yeah, there you go. You scared me actually. I was looking at the housetops for snipers. Then I hear your steps. Yeah, by the way, there was somebody that shot me while I was at the police station, but they didn't shoot me, but they shot at me. But yeah. I don't know where it was from. Okay. Let me just reload my weapon and put it on my bag again. I will turn my back though, if I can get. Nu ska han ladda om sin SKS. Men han hade ju redan 10 skott, sa han. Så redan här tyckte jag att det är någonting som ligger jäkligt lurt till. Det är någonting som inte stämmer. Om du redan hade 10 skott, varför har du inte redan laddat om din pistol? Det är ganska skumt om du frågar mig. No problem. I'm ready. All right, let's go. Stämningen känns lite skum med den här killen, men jag väljer ändå att ge honom en chans. Jag måste ju vara friendly någon gång, eller hur? Så vi börjar snacka lite på vägen till airfieldet. Are you from Germany? Sorry, what? Are you from Germany? Oh, no, I'm from Denmark. Oh, cool. I guess you're from Jim. No, I'm from Sweden. Oh, you're from Sweden? Yeah. Been in Denmark many, many times. Yeah, I guess so with all the cheap beer we have, lol. Yeah. Yeah, have you ever been to the south part of Denmark? Never. Oh. Only Själland. It's the best part of Denmark. They're not such assholes as people from Copenhagen. Ja, så jag visste inte att de danskarna som bor i södra delen av Danmark är mindre assholes än vad de är i Köpenhamn. Ja, vi får väl se helt enkelt. What we could do is to run to the end of the airfield and just loot from there. Yeah, let's run to the police fire station at the end of the airfield and check that. Yeah, let's go. Let's do that.
place seems pretty looted. The only thing I took was a bandage. There's always something left behind. Come on, man! Wow. Wow. Ja, jag antar att det är så det går när man är friendly. Jävla dansk jävel! Ja, jag skulle kanske ha fått skylla mig själv där. Jag skulle misstänkt att det var någonting lut på gång när han ljög om att han hade 10 skott när han inte hade det. Och så fort jag tittade ut genom fönstret som jag gjorde där, direkt när han fick sin chans så sköt han mig. Jävla danskjävel, säger jag bara. Jadå, den här videon är slut nu, men glöm inte att droppa en like. Det hjälper så sjukt mycket. Sen får ni jättegärna kommentera om hur jag ska spela. Tycker ni om när jag spelar mer friendly eller vill att jag ska vara mer bandy? Kommentera det här nere, så ses vi väldigt snart. Hej då, och puss på nåt.